Shit, idag går det tiotusentals människor som ska promenera, du vet, de kommer ta över hela söder. Det är svårt att ta in att det är så jävla mycket folk. Braga was domination, you know, the way fans came and dominated the stadium. De är hungriga, de har, du vet, den här depåerna av, du vet, förra årets matcher, de är slut. Nu ska det fyllas på, man är mitt i centrum. Varje matchkänsla gånger 10 för att det är så himla maxat. Och det är så mycket förväntningar. Det var ju hur mycket som helst, och då känner man att det är störst i Sverige. Så enkelt är det.